på er och välkomna tillbaka till Floating Code. Jag lovade er att när vi skulle nå 200 följare så skulle vi ha en Q&A med Floating Code. Så det är det vi kör på idag. Så här kommer några roliga frågor som ni har ställt och här kommer 6 snabba svar. Fråga nummer 1. Kan man programmera utan dator? Japp, det finns appar till iPad och till och med offline-övningar. Allt handlar om att träna sitt tänkande. Fråga nummer 2. Hur börjar man bygga ett spel i Roblox Studio? Jo, man öppnar en ny värld, man väljer en template och börjar med att bygga. Sen kan man lägga till skript för att göra det mer interaktivt och roligt. Fråga nummer 3. Vad gör man om man fastnar? Jo, du kan antingen fråga någon om hjälp, du kan googla eller ta en paus. Alternativt lämna en kommentar här hos oss och så hjälper jag jättegärna er. Men det är helt normalt att fastna i sin kodning. Alla gör det och det betyder att du är på rätt väg att lära dig något nytt. Fortsätt kämpa! Fråga nummer 4. Gillar du katter eller hundar? Jag är team katt här, fast det hade ju varit jättekult om till exempel hundar som också hade programmerat. Det hade ju varit superhäftigt. Kommentera gärna under, är ni team katt eller hund? Fråga nummer 5. Vad är det konstigaste du har programmerat? Jag skulle nog säga att det var ett spel jag programmerade där en banan jagade spelaren och att spelaren faktiskt höll i bananen och om jag tappade den så den som bananen som jagade mig dödade mig och det blev kaos men det var kul. Fråga nummer 6. Varför heter du Floating Code på YouTube? Jo, jag valde Floating Code för att jag vill att programmering ska kunna ske var som helst. Till och med på båtar, tåg eller i luften eller när du hänger på en badstrand. Jag vill att Floating Code ska involvera kodning som är överallt runt omkring oss. Vill du ställa en fråga? Glöm då inte kommentera nedan. Och har du en fråga du vill att jag ska svara på i nästa video så skriv en kommentar. Och hörni, glöm inte att hålla koll på communityt här på min YouTube-kanal där jag brukar ställa olika frågor, vi har quiz och ni kan få vara med och bestämma vad för video som jag publicerar. Och här kommer en jättestor nyhet. Jag kommer börja publicera 2 stycken shorts i veckan från och med första veckan i april. Så varje tisdag och torsdag klockan 18:00 så kommer alltså en shorts. Och som vanligt så släpper vi också lite längre videos här på söndagar där vi fokuserar lite mer på programmering. Vi kommer också börja kolla på andra typer av programmering i 2D och 3D-plattformsspel och utveckling. Och vill ni se någonting speciellt, glöm då inte droppa en kommentar. Hörni, vi ses i nästa video. Flyt lugnt!